Idag tänkte jag att vi skulle göra en installation av en Blackview DR650S 2-channel. Alltså en kamera i fram och en kamera i bak. Tillsammans med en Power Magic Pro. Som hjälper till att göra en snygg och stilren installation, så slipper man ha kablar inkopplade i cigarettuttaget, så har man det ledigt. Så kör man in kameran direkt in i säkringsboxen istället. Den kommer då routas bakom backspegeln här. Och så kommer den fortsätta längst med listen här uppe. Och fortsätta ner här då. Sen kommer den routas här igenom. Den kommer alltså gå här uppifrån hela vägen här. Den kommer sedan routas igenom här. Och den kommer sedan fortsätta längs med den här listen då. Hela vägen ner till säkringsboxen som sitter där nere. Så kopplar vi in kameran direkt in i säkringsboxen med Power Magic Pro. Så vi börjar då med att ta upp huvudkameran för att hitta en lämplig plats att montera den här på. Och då är det viktigt då att vi ser att vi har REC och GPS mot oss. Nu sitter ju plastfilmen på här, men det går att ta loss den här hållaren så att man får loss plastfilmen då. Och så sätter vi upp den här på en lämplig plats. Någonstans där den inte är i vägen, men någonstans där du fortfarande ser LED-lamporna. Så vi vet att den spelar in. Som sagt, någonstans där det är lämpligt. Tar du av den här dubbelhäftande tejpen. Det sitter bara med en liten plastfilm ovanpå. Ett tips är att värma upp den här dubbelhäftande tejpen både på själva den här ytan då som sitter på kameran, samt även ytan där du ska sätta upp den. Om du ska sätta upp den här till exempel, så värmer upp den här ytan med en hårtork eller liknande. Värmepistol kanske genererar lite för mycket värme om du nu ska värma den här. Så att en hårtork genererar lite mindre värme och är lite stabilare för det här syftet då. Då värmer du upp både ytan på fönstret och den dubbelhäftande tejpen. Så får det ett lite bättre fäste. Det är speciellt bra om det är kallt ute. Så att vi sätter på den här nu. Och så är jag tillbaka när den sitter på rutan. Då blir nästa steg att routa in kameran. Då har jag satt upp min kamera och jag har satt upp den strax bakom backspegeln. Så att den inte syns när du kör. Men att du fortfarande ser lamporna om du lutar lite, om du vill titta på och se om REC lyser eller GPS lyser till exempel. För att se så att allting ser korrekt ut, så att du är nöjd med installationen. Så nu har jag kopplat in den i cigarettuttaget här och satt igång kameran då. Så kan vi titta i appen, så Blackview Over the Cloud-appen. Så att du på ett simpelt och smidigt sätt kan se så att allting ser rätt ut. Eftersom den inte har någon display då. När du startar kameran så kopplar den upp mot Wi-Fi per automatik. Så det är egentligen bara viktigt för dig att se till så att du är uppkopplad mot kameran. Och vi väljer då Blackview Wi-Fi. Och så har vi här nere en liten kamerasymbol. Vi väljer då att förstora bilden. Så ser vi här hur det ser ut. Och jag är nöjd med positioneringen på den här. Nästa steg är då att koppla in kameran med Power Magic Pro in i säkringsboxen så att det blir en snygg och stilren installation. Istället för att ha det på det här sättet då och ha en kabel hängandes till cigarettuttaget. Så att den här kabeln ska vi ta och routa. Vi puttar alltså upp kabeln här igenom och fortsätter hela vägen. Det är alltså bara putta undan det här och putta upp kabeln.
Och på min bil fortsätter hela vägen genom här. Sen så puttar jag in kabeln här bakom. Och fortsätter till den här listen här. Som man då helt enkelt får plocka loss. Om jag tar loss härifrån så kan jag egentligen bara peta loss den här. Väldigt simpelt. Och då har vi ett mellanrum här emellan där vi kan peta in kabeln. Och fortsätter hela vägen ner här då. Och den går som sagt, vi petar bort den här. Lite svårt att se kanske. Men vi petar bort den och så fortsätter vi hela vägen ner. Och så ner till säkringsboxen. Ett tips är här att använda panelverktyget som man har fått med ifrån Blackview. Det är så att du på ett snyggt och enkelt sätt kan peta undan de här listerna för att få in kabeln. Du har även såna här cable clips med dubbelhäftande tejp som du för in kabeln igenom för att på ett snyggt och simpelt sätt installera kameran och kabeln så att inte kabeln hänger. Till den här PowerMagic Pro så har du ett par dip-switchar. På framsidan så står det vad alla dip-switchar gör. I det här fallet så har jag ställt in att jag vill att kameran ska spela in i 6 timmar om den nu ska vara i parkeringsläge. Alternativt att den går ner till max 12,5 volt. Går den ner till 12,5 volt, batteriet då, så släcks kameran. Det jag skulle vilja göra är att jag tar min PowerMagic Pro och installerar den i det lilla facket som finns här. Det vill säga, jag lägger in den här och då kan jag på ett enkelt och smidigt sätt komma åt on- och off-knappen. Om vi stänger igen luckan så blir det en tämligen osynlig installation. Det jag får göra är att jag får egentligen borra ett litet hål här på baksidan för att få in kabeln då som ska in här bakom till PowerMagic Pro. Nu har vi då kommit fram till steget när vi har routat ner alltihopa till säkringsboxen. Nu är det dags att koppla in. Så som det ska kopplas in. Vi har den här änden av kontakten från PowerMagic Pro och dess kablage som då ska in i kontakten från kameran. SIG-uttag mot SIG-uttag egentligen. På PowerMagic Pro så har vi då 3 kablar som ska in i säkringsboxen. Vi har ACC, Accessory. Det är alltså den som ska in i ett ledigt uttag vars ström kommer igång när man slår på tändningen. Alltså det ska in i säkringsboxen och kopplas till en säkring vars ström kommer igång när du slår på tändningen. Vi har även battery eller BAT som det står på den. Det här är den som ska in till konstant ström. Så en säkring som har ström hela tiden. Sedan så har vi då ground. Alltså jord. Så den ska in till en trygg jordpunkt någonstans i närheten utav säkringsboxen. Så vad vi kan göra i detta läge är att använda en testlampa för att se vilken säkring det är som har ström när tändningen är av eller när tändningen är på. I mitt fall nu så är tändningen av. Så att om vi tar spetsen på lampan och testar mot ett par olika säkringar. Och då tar du mot ena plinten. Utan reaktion där. Och där ser vi. Där nere på den säkringen så har vi ström. Till den här PowerMagic Pro så får man med 2 stycken såna här fuse taps för att koppla in i säkringsboxen och då dela ström i praktiken. Så du sätter in säkringarna i den här änden och i andra änden så sätter du in antingen ACC eller
den gula battkabeln och trycker åt här då så att det här får en säker anslutning. Och därmed har du även ström till kameran. Efter att vi nu har kopplat in all ström och satt in kontakten i PowerMagic Pro samt borrat ett litet hål precis här bakom och fått in kablarna därigenom, så är det nu dags att testa PowerMagic Pro. Har allting gått som det ska så borde den här lilla lampan här börja lysa grönt när jag slår på den. Vi testar. Jajamän, den slår igång. Och nu är bilen avstängd då, vilket innebär att battkabeln i alla fall är korrekt inkopplad samt gjord. Black view for your safe driving. Starting normal recording. Nästa steg är då att slå igång bilen med tändningen för att se att lampan tänds. Så det gör vi nu. Och där går tändningen igång och lampan tänds. Så allting är okej med installationen. Nu är det bara att sätta fast PowerMagic Pro och testa kameran. Nästa steg blir att installera den bakre kameran. Så vad vi kommer göra nu är att vi kommer routa koaxialkabeln som går från främre kameran till bakre kameran genom att koppla in den här där det står rear. Och den kommer routas via passagerarsidan då, så istället för att den går via förarsidan som den gör till säkerhetsboxen, så kör vi den via passagerarsidan. Så igenom här på samma vis. Vi routar den ner för här, igenom här. Och istället för att gå ner då nu så går vi upp, igenom här. Och igenom här. Och fortsätter hela vägen bak till bakrutan. För att undvika att få så mycket kabel längst bak, så när man routar kabeln så kan man, när man routar in den i såna här och man har mycket utrymme, så kan du bara peta ner så mycket kabel som du tycker är lämpligt för installationen. När det nu har kommit så här långt bak så är det dags att koppla in kameran och se så att bilden blir bra. Så att vi kopplar in kameran och så kollar vi telefonen medan vi håller upp kameran för att se så att allting blir centrerat och snyggt. Så det vi vill göra nu är att se så att vi har rätt positionering av den bakre kameran. Så att då använder vi Blackview-appen igen och väljer kameran. Så väljer vi den bakre kameran. Och nu ser vi här hur det ser ut. Och här får man helt enkelt positionera så som man tycker är lämpligt. Nu är rutan lite blöt här så det är svårt att se. Men det går att positionera på lite olika sätt så som man tycker passar. Och det sista du behöver göra när du hittar rätt plats för monteringen, det är att ta av den dubbelhäftande tejpen. Och som tidigare nämnt, ta av tejpen, värm upp tejpen som sitter på kameran, värm upp rutan och så sätter du på kameran. Och det konkluderar en installation av en Blackview DR650S 2-channel. Alltså en kamera i fram och en kamera i bak. Tack för att ni tittade.